Ja, kör! Jävla skitsport. Jävla skitsport. Anna Sör. Bodil, var det du som var på med lösen? Nej, det var inte jag. Ja, fan, jävla, det går inte så om vänster. Kör med höger då. Två en halv. Oj, vilken lobb! Bodil, va? Det var ju dagens lag. Ganska enkelt. Blir inte ledsen nu, va? Bra! 2-2! Vet du vad? Det är ingen skillnad, jag spelar vänster eller höger. 2-2. 2-2. Nej, nu ligger du risigt till. Nu får du... 3-2! Anna Sör. Det här drömmer jag också. Det är bara att sätta nät i den. Ja. Jag surrar. Jag ute! Nästa. Nej! Här har vi bästa kamera. Nej. 2-0.
Det är så gulligt. Oh. Nej. 2, 3. Crazy. Oh. 2, 4. Det är lyxigt. Oj. Sördes, vilken sör. Hur är det? Mm-hmm.